Så, 7 fot. Landing lights out. Check turn, turn. Landing light, mixture, carb hit, fuel pump, 10 knots flaps, speed, ner mot 80, och ta bort det där stigningen lite grann också, så. Trollhättan Radio, Sigurd Erik, Kalle Martin Rudolf svänger basstråket 1-5 för fullstopp. Trollhättan Radio, Sigurd Erik, Kalle Martin Rudolf svänger final, stråket 1-5 för fullstopp. Feel and reach gravity. Fuel pump planet lights. Trollhättan Radio, Sigurd Erik, Kalle Martin Rudolfs landat stråket 1-5. Taxar backtrack stråket till